skalet är det program som vi använder oss av för att ge kommandon till datorn. Med hjälp av skalet, populärt kallat det svarta fönstret, kan vi då skriva vad vi vill att datorn ska göra för något. Tiden har kommit att ta reda på lite mer vad skalet är och hur det funkar. Som jag nämnde alldeles precis så är skalet ett speciellt program. Det här programmet ger mig ett gränssnitt. Jag kan via det här gränssnittet ge kommandon och liknande. Jag kan be datorn att göra saker och ting. Det skalet gör är att skalet läser de här mänskligt läsbara kommandorna som jag har skrivit och konverterar dem till någonting som Linux-systemet förstår sig på. Helt sonika konverterar det till ett körbart program eller binärkod eller ger som indata till någon lägre systemkomponent helt enkelt. Jag kan skriva kommandon normalt sett från tangentbordet. Det finns stöd för andra indataenheter också naturligtvis, som mus och mikrofoner om jag önskar det. Skalet är det som startar igång sist när jag startar min dator. Om min dator är avstängd så rasslar det lite grann och sedan så kommer skalet fram. Terminalen även kallad, det är den som ger mig möjligheten att kunna logga in i systemet och sedan skapa vad jag nu önskar för kommandon i det här. Så var fungerar det här skalet någonstans då? I kärnan av alltihopa, där har vi hårdvaran. Hårdvaran är den innersta delen som vi hanterar. Runt hårdvaran ligger kärnan. Kärnan är det som vi kallar för Linux. Och hårdvaran består ju av hårdvaruprylar som vi kan hålla i handen, fysiska saker. Och runt hårdvaran har vi ett skal som vi kallar för kärnan. Linux är den här kärnan helt enkelt. Som ett lager utanför Linux ligger där skalet. Det finns flera olika sorters skal. K eller K corn shell, C shell, bash born again shell eller bara SH för shell. Mackar gillar sitt Z shell exempelvis. Du kan använda Z shell även på en Linux-maskin naturligtvis. Det finns massvis med olika skal du kan använda dig av. Skalet är det som dyker upp när du startar din dator. På normalt maner så heter skalet som vi kommer att arbeta i bash. Eller Born Again Shell som är då en vidareutveckling av Shell som var det första skalet. Alltså det är Shell då med SH och inte KJ. Ja, ni förstår. Så Born Again Shell är det skal som vi använder för att helt enkelt ge kommandon till datorn. Skalet kan ju använda sig i sin tur av saker som ligger utanför skalet. Om jag till exempel vill i mitt skal skriva kommandot ls för att lista filer exempelvis, så kan skalet anropa och be kommandot ls att göra någonting åt mig. Så på det här sättet så passar skalet in i ekvationen också. Jag kan skriva saker i skalet, jag kan skriva kommandon i skalet. Jag kan be skalet att utföra saker. Jag kan exempelvis ge kommandot ls för att lista filer. Ett bra skal som till exempel bash är har stöd för många fräcka saker. Lämpligast är väl att använda till exempel code completion eller command completion som man väljer att kalla det i skalet.
Om jag till exempel vill kolla på en viss konfigurationsfil för en sajt, är den vanliga sajten som vi installerar i Apache. Sökvägen till den där konfigurationsfilen är jättelång, men som tur var så har Bash även stöd för command completion med hjälp av tab. Om jag vill bara lista innehållet i filen, alltså skriva ut innehållet i filen, så finns det ett kommando som heter cat. Om jag vill katta ut innehållet i den här filen så skriver jag cat-et. Därefter trycker jag på tab-tangenten för att automatiskt fylla på C. Det finns ingen annan fil i den katalogen som heter ET och något annat, så att säga. Så det finns bara ett alternativ, vilket är C. Nästa steg är att fylla i, och istället för att skriva Apache 2 så skriver jag APA och trycker på tab-tangenten. Då kommer den att fylla på och skriva Apache 2. Om jag vill titta på Sites Enabled eller Sites Available. Jag vet att det finns två mappar i den som heter Sites Available och Sites Unavailable, om jag inte minns helt fel. Om jag skriver SI och trycker tab så kommer den att fylla på Sites-streck, och därefter så finns det då vad alternativen A för available eller U för unavailable. Om jag skriver A-tab, snedstreck, och så vet jag att standardsajten heter 000-default.com, så skriver 0 och tabbar mig fram. Så genom att skriva några enstaka tangentbordstryckningar så har jag helt sonika skrivit cat1c apache 2 sites available 000-default.conf. Jag kan hämta gamla kommandon och bläddra bland mina kommandon som jag har tidigare skrivit genom att använda pil upp och pil ner. Det finns en fil som kan vi se som extra utrustning. Att det finns en fil som heter Bash History, och den ligger i din hemkatalog. I Bash History finns historiken över alla kommandon du har skrivit, och du kan med hjälp av att bara trycka pil upp och ner bläddra i den här listan över kommandon. Bash är ett mycket bra skal. Den har otroligt mycket funktionalitet, och precis som med texteditorer, ju mer funktionalitet som man lär sig, desto snabbare går processen att göra saker och ting. Väldigt likt att hitta rätt plugins till Visual Studio Code. Det snabbar också upp processen en hel del. Tänkte vi skulle ta och kika på ytterligare en sak som du kan göra med bland annat Bash. Omdirigera kommandon. Som normalt sett, om jag skriver ordet date, så kommer dagens datum upp. Alltså vilken datum och klockslag det är just nu. Om jag inte vill ha det utskrivet på skärm, utan istället dirigera om utskriften till en fil, så kan jag använda större n-tecknet. Date, större n och filen som jag vill dirigera om det hela till. Vi har tidigare sett att jag kan använda pipes för att dirigera om outputen till något annat program. I det övre fallet så skriver jag ls pipe less. Det betyder att istället för att outputen av ls går till skärmen, så skickar jag outputen till programmet less, som ger mig möjlighet att få upp en sida text i taget och bläddra upp och ner i den här listan. Nästa exempel. Jag skriver ls. Jag pipar det här in till grepp x. Då kommer den att ta alla rader innehållande ordet x och separera ut dem. Jag pipar vidare det till WC, eller word count som det heter. Den kommer då helt enkelt att räkna hur många stycken ord i den här listningen innehåller bokstaven x. Att skriva långa och krångliga kommandon och förstå vad de gör är mycket, mycket viktigt.
Det är jättekul dessutom att se om det man förväntade sig var det som faktiskt kom. Jag kan använda ett program som heter T för att splitta min output. Hittills har vi ju kommit fram till att jag kan få utskriften på skärm eller till en fil. I det här fallet, den split outputen fallet längst ner, så ska vi göra både och. Programmet T används för att splitta outputen. Låt oss säga att jag skriver ordet eller kommandot history. History kommer att skriva ut på skärm historiken som jag har för tillfället. Jag pipar in den här historiken till T. T kommer att göra två saker. Dels så kommer den att dirigera om utskriften som borde kommit till skärm till en fil som heter minhistoria.txt. Dessutom pipas det in till kommandot less som ger mig möjligheten att pila upp och pila ner bland min historik. T använder jag för att splitta en output om jag vill att outputen ska gå till två olika källor exempelvis eller två olika mål. Då kan jag använda kommandot T för att göra det där. Så history pipe t en fil.txt pipe less skickar ut historien både till en fil och till kommandot less. Smidigt. Miljövariabler tänkte jag vi kunde nämna ett litet ord om också. I din miljö när du har installerat Debian och det är uppe och snurrar så har du naturligtvis en hel del miljövariabler satta. Exempelvis så kan miljövariablerna vara vilka sökvägar ligger i din path, det vill säga vilka kommandon ska vi eller vilka kataloger ska vi leta i för att hitta alla kommandon. Var är min hemkatalog? Vilken grafisk miljö använder jag mig av om vi nu har något sådan? Om jag skriver env så får jag ut allting som har med environment att göra. Om jag till exempel vill skriva ut en av alla dessa miljövariablerna som heter home, alltså var någonstans på hårddisken har jag min hemkatalog. Om jag då skriver printenv, alltså print environment variabel, och den jag vill skriva ut är environment variabeln home, så skriver den då ut var någonstans på hårddisken som min hemkatalog ligger. I det här fallet home krille. Inte så konstigt kanske eftersom vi ser att prompten som jag har för mitt skal är krille at Janeway som råkar vara användarnamnet krille är jag och Janeway är namnet på servern som står nere i min källare. Liten grej till angående bash. En riktig tidsbesparare tänkte jag skicka med er också. I hemkatalogen finns det en fil som heter .bashrc. Du kanske inte ser den, men jag lovar, den finns där. Alla filer som heter punkt i förnamn är dolda som default. För att kunna se dolda filer så behöver du visa alla filer. Och det gör du genom att skriva ls minus al, då får du upp listning av alla filer. Om du använder exempelvis favoriteditorn VI eller Nano för att editera den här textfilen så kan du då lägga till lite personliga saker. Två rader som jag alltid lägger till i min bashrc, minst de här två sakerna alltid lägger jag till. Och det är de två raderna som vi ser framför oss här. Jag kan ge alias till bash. Om det finns något kommando som är långt och jag skriver ofta, då kan jag ge det kommandot ett alias. Första raden, jag skriver alias d är lika med ls minus al minus minus color. Efter jag har kört det här så kommer jag att kunna skriva d enter på tangentbordet. Och det är ett alias som betyder ls minus al minus minus color. Det vill säga lista alla filer med datum och alltihop. Och gör det färgmarkerat också. Den är alltid med.
Jag tycker dessutom att det är jobbigt att skriva cd mellanslag punkt punkt, så därför brukar jag alltid ha även ett alias punkt punkt som betyder cd mellanslag punkt punkt. Det är inte många tangentbordstryckningar man sparar på det per gång, men sett över åratal så sparar man många centimeter av pekfinger på det där. Tänkte vi skulle ta och köra lite kommandon och testa på lite grann hur kommandoskalet ser ut och hur det fungerar. Skriva lite kommandon helt enkelt och lite pipes och greps och grejer också. Det här blir kul. Ha det gott!